Sinnesstyrd kaos här alltså. Det är riktig kaos, Jonkan. Nu är du... Ska vi sticka till Yank Junction för att få lite loot? Oh, det kan vi då. Det var nog fler som tänkte som oss. Även? Nej, alla är på väg mot Plesant. Det ser ut som det faktiskt. Hoppas vi har bra teammates, för nu är det 20 versus 20. Men det känns ju som alla i vårt lag verkligen droppade i början här alltså. Faktiskt. Sinnes. Ah, ja. Här kommer Mr. 44 och rullar in och förhoppningsvis ska hitta en Lloyd. Ja, vi har en till kille med oss. Ah. Det är vår mate, så det är det. Det vet jag inte. Var är något i lila? Varför något i lila? Okej, jag ser en grön pump. Åh, det synger. Oj, just här. Säg till om du hittar någonting du inte vill ha. En pump. Oh my god. Inga kistar. Vad är det här? En, oh, en burst. En blå burst. Vad har vi för grejer då? Alltså var den inte blå utan den var grå. Okej, intakt där. Okej. Har du Johan? Ja. Ja, oh, en blå AR. Åh, oh, någon av vårt lag har fått en kill. Nice. Nice, nice, nice. Ska vi se om jag kan, vänta, kan jag göra så här? Ah, det gick inte. En kista! Ja, det var ju kul om det hade gått. En blå, eller en burst om du vill ha. Inte blå, men en burst. Jag har en vanlig blå AR nu. Var du sån? Nej, det var han. Ja. Vilken trollare. Ja. Vad händer om man får i basketbollen i baskethopen? Det går inte. Jag har testat. Nu just det, den landar ovanpå typ, eller vad händer? Japp. Yep. Ah, vad tråkigt. Ja, det är astråkigt. Du, ska vi röra på oss? Det kan vi då. Gå och slakta lite motståndare. Ja, men jag känner lite. Alltså. Ingen hittade minus. Stört, då får jag ta min stora kjol. Johan, hade, han plockade minus eller vad? Han drack någonting. Vilken liten krabat. Han ville inte dela med sig. Nej, det var tydligt det. Ja. Ah, ja. Ja, det fick en svamp i alla fall. Men det är alltså en som har fått kill i vårt tag i alla fall. Ja, det kan ha varit någon mer också. Jag vet inte. Här ligger det också en svamp. Men vi har många kvar i vårt lag, tror jag. Mm, inte ändå 19. Dött vårt lag. Var det 19 från början eller? Yes. Okej. Okay. Right, vi springer väl till Pleasant då. Ja, det är lite tragiskt ändå. Jag tycker ändå det är lite tråkigt att kaktusbott är borta liksom. Ja, det är mörkt. Alltså det är väldigt mörkt. Ja. Men alla med pilar över är då vårt lag, förstår jag. Ja! Yay! När kom det här game modet? Jag tror tappar eller... Det här har varit med förut, va, game modet? Ja, men inte på det här sättet. Aha. Nu kommer cirkeln aldrig stängas. Och det är bättre, eller? Vi får se. Ja, vi får se. Men det är fyra tappra krigare där i tillställd alltså. Så länge de överlever. Är det fight menar du, eller vadå? Nej, men det är centralt i tilten. Det är sant. Du har en poäng, Johan. Ja, vi är laget med näst mest levande. Bra. 1 över 20 kvar. Vart ser du det? Du tar upp tabs och kollar till höger. Ja, där. Inte svårare än så. Nej, men hade vi ingen som krossar Pleasant fast han kanske, de kanske är borta redan. Krossa Pleasant, va? Alltså, åkte över Pleasant också. Ja, för mig, det jo, det var någon som var i närheten av Pleasant. Men de har ju fått smaka då, så. Ja, jag tror faktiskt det. Det är som bara 12 kvar. Nej, vi fortsätter väl bara kubba dem. Ja, vi skiter i det här. Vi vill ha fight. Vi drar mot Lloyd and Laken typ. Ja, jag tycker vi hjälper dem med tilter alltså. Ja, via Lloyd tilt. Ja, men det kan vi göra. Det kan vi göra. Känns som vårt lag. Jag vet inte riktigt vad våra killar här i det här laget gör. Nej, det är så här, det finns inte mer loot ju mer ni springer in där. Liksom. Det kommer inte fram någon mer liksom. Kom nu grabben! Åh, oh, någon knockade med shotgun. Nice. Fint. Hexodus. Hexodius. Du måste vara inne i tilten. Mm. Kom igen nu. Nej, vi har tappat en krigare. Vi bara... No! No! Det var han. Han är Anarchy dog. Det är även Anarchy som har dött. Okej. Okay. De är där borta är och krigar alltså. Mm. Bra att veta. Har du tänkt på... Hexodius igen. Vilken kille. Här nere. Oh, Lloyd and Laken. Fight. Två stycken. Nej, de bara slår sönder träd. Okej. Okay. Vad skulle du säga innan avbröt dig? Man kan snipa sjukt långt här borta. Jag har aldrig tänkt på det. Härifrån måste ju kunna vara till bäst spot om man vill få nytt rekord i snipes. Jag skjuter på dem nu. Det är lite bättre. Jag har typ tagit hela kilen på en av dem. Båda är i samma bas. Skadad.
skadad. Shielden är borta på han som kubbar bakåt och fegar ur. Yes, shielden var borta på han jag sköt också. Ja, du har såna där lilla rat då. Hejdå. En gång till då. Jag hade bara två. Jaha. Har vi gått bak i huset? Nej, han är här. Två stycken. Bara två? Bra. Kom igen, Jong. Du driver. Ja, tack för det. Det var en som sprang vidare. Ja, han är här, Ordin. Till höger. Han är här. Han är knockad. Du slaktar ju Frolle. Ja, men det är ju... Men det var någon mer va? Var det inte det? Jo, han sprang bakom huset. Ja, om inte det var han som kom tillbaka. Man kan inte ha varit så snabb, känns det. Nej, inte så snabb. Det har vi sett. Jag behöver heal, fan. Ja, jag har ett medkit här. Nej, så jag var lite dålig. Det är okej, Johan. Frolle, du slaktar ju! Ja, men det är ju free kills. Oj, hoppsan. Det var bara missklick. Gå. Han är här inne. Nice, jag är snart klar. Jag plockar upp en lila. Den här är ju rätt skön faktiskt. Är du inne? Jag tyckte han var inne. Jag tyckte det lät som det. Jag vet inte. Nej, det kanske var partyt bara. Jag slår mig in. Kan ha varit partyt bara. Han verkar inte vara inne i något hus. Nej, då var det nog partypartaj bara helt enkelt som jag. Åh, oh, minus. Frågan är om det var några fler då, i alla fall de. Nej, han är inte här. Nej, och han är inte på Loiten Lake än ön heller, vad jag kan se i alla fall. Åh, vi måste röra oss till den också. Ja. Nice. Fan vad bra fråga. Jag har en... Larrepari om vi vill. Oh. Ska vi dra? Ja. Det är värt. Kom nu, Jonk. Ja, Inge, har du mycket byggmaterial? Ja, ganska mycket. Jag kan droppa. Mycket då. Straight from tilt. Ja. Ja. Vi har laget med mest gubbar. Nice. Fint. Jag glider bort i L typ. Yes, jag kommer till det. Jag ser inte en kotte. Ja. Du landar lite nedanför, ja. Yep. Skott från höger. Ja, från typ fotbollsplan eller någonting. Ja. Det kan ju fortfarande vara mates. Ja. Ska jag komma ner till dig eller? Ja, behöver du bygga material? Ja. Om du har lite. Oj, vänta. Jo, där så. Tack. Räcker det eller? Ja, gud, ja. Oh. Hej. Var det där vi, eller? Det är våran kompis som fight, tror jag. Oh, vad de slaktar. Nej, där den är nere till höger, Frolle. Va? Där vi... Nere till höger. South. Ja, där är det. Jag har 25 skada på en av dem. Snorkelhoppskador, ja. Ja, det var två snorkelhoppskador. De är där nere, de dog. En av dem. Ja. Nej, den andra var i vårt lag, never mind. Ah, tror jag fall där, men så driver. Nice. Och en stor kil där borta, jag går och tar den. Alltså, man, det är lite... Oh. Och det var inte långt. Jag vet inte var snipen kom ifrån. Har du... Kul, det... jag har ingen. Fight är tilted. Nej, en av våra grabbar är down. Bredvid Trump här. Jag ska försöka gå till undsättning, han dog. Men jag ska försöka gå på han ändå. Jag kommer från det. Jag kör en YOLO-kött mot honom här. Har du mycket ammo? 50. Ja, jag med. Mörkt. Vi har bara 11 personer kvar, Rolle. Jag tror det är en här inne. Bort in i garaget? Ja. Okej. Okay. Han har varit i vårt lag. Nu är man. Nej, de som pushar upp. Nej, han var inte alls i vårt lag. Han är druckad. Oh, shit. Han är skadad. Bra. Någon snor min kill. Skada sönder honom. Vart är de? Han är död här längst ner. Ja, men vart sköt? Jag tyckte det var fler som sköt, men jag kan ha fel. Ja, oh, vad jag slösar byggmaterial. Hunting och grejer också. Åh, oh, hunting. Ja, tack. Ett skott. Ja, oh, jag har två skott i min sniper. Det är fint, okej. Okay. Jo, vi... Bara vi blå vapen nästan. Åh, oh, det är nästan så jag måste... Åh! Vad? Bara blå vapen. Är det någon oh, rev, eller?
Jag vet inte, jag tar ammo jag. Det kändes som det var någon som dog. Yes, jag tar en slurp, så. Jag vill ha byggnad. Oh. Jag har fått upp mycket från det, jag kan droppa. Ja, oh, sweet. Hey, where are you, my de friend? De norrspärrar, oh, jag ser. Oh, damn, jag är i farozonen. Jag kommer till dig. Jag springer bara. Nej. Spring bort. De okay. Är för många. Jag hänger på dig. Här bak kan vi stå typ. Hej, Jonk, byggmaterial. Du behöver få lite trä, tack. Ja, okay. Ah, du är kille. Lite till vänster och rakt på. Ser det. Kan du langa nade som det går kanske? Nej! Oh, men jag vet inte om jag når så långt. Jag måste springa rätt efter ammo till sniper. Eller så springer vi till zonen som... Ja, jag tror det. Vi måste nästan till zon alltså. Vi gör det. Det är inte jättelångt kvar. Vi överlever i vårt lag i alla fall. Ja. Någon måste göra det i vårt lag. De tar fighten. Det är resten i vårt lag, de som står där. Ja, just det. Och sen en till loner. Ja, det är en loner. Fick... Okej. De fick dem typ. Ja, jag tror det är sista zonen också, Frolle. Ja, det måste det vara. Uff, de bygger där till vänster. Till vänster. What? Andra sidan. Skada den en gång. Två stycken till det. Va? Ja, han... astronauten är fett skadad. Skjuter ner en. Han borde ta full damage. Alltså, jag vill pusha dem där alltså. Ja, man har lite dåligt med... Oh shit! Jonk, jag har en precis här. What? Jag behöver fly lite, känner jag. Vart är han? Nej, det var en, tyckte jag, som pushade mot oss. Okej, okay, vi springer upp. Ja. Fortsätt, bra. Jesus. Han kommer att slösa byggmaterial fram, man. Sinnes. Dra mig baklänges. Jag har bara 20 skott i år också. Ja, jag har 130, jag kan droppa. Det ligger ett portefort där borta, W255. Okej. Okay. Vi är bara 6 kvar i vårt lag för det. Ja, men det är bara 25 totalt, så vi ligger ändå bra med. Ja. Inte om vi ska försöka pusha det portefortet kanske. Hey, kolla droppen, eller looten här. Vi behöver ammo grejer. Ja, jag ser det. Jag har grejer till dig för det. Oh, damn. Var det du som blev träffad, eller? Nej. Jag plockar upp din grenitage om det är lugnt. Ja, gör det. Det ligger en min utanför. Så jag såg den. Fick du mycket ammo? Jag har 104. Du är ju en glädjespridare, Jonk. Nej, vi är 3 kvar i vårt lag, förhållet. De är 9-8 i ett annat lag. Aj. Nej. Men det är en dropp där ju. Ja, jag tar det. Det är vår sniperkille i alla fall. Men vi är ju i zonen. En legendary där, förhållet. Ja. Vill du inte ha den? Nej, jag har den. Där. Ett skott. Inte. Vart ska vi dra? Du, jag har ett skott of dreams här i min sniper. Okej, jag tänkte vi måste vara jävligt. Vi måste ju nästan till änden mot stora trädet av Shifty typ. Ja. Jag har ju byggmaterial i alla fall. Trolle! Ja? Det är du och jag kvar. Är det så? Det är vi som är kvar i vårt lag. Okej. Vi kan ju inte förlora det här. Bakom dig, Jonk, eller? Knockad. Snyggt. Är de fler här, eller? En vänner. Jag tror inte det. Ska vi ta oss upp på... Det? Nej, vi är utanför. Vi springer upp här till vänster, då. Ja. Är det någon som späckar dig, by the way? Nej. Inte mig heller. De är alla har bara... Tack och hej, lepastej. Shit, vad han var sneaky, den här killen. Verkligen. Det är alltså 18 pers kvar och vi är enda i vårt lag. Ja, och så är det ett annat lag som har... En kvar och sen 7 och 8. Men du, vad gör vi? Upp på det här berget. Nej, det är utanför. Ja, jag vet. Och cirkeln kommer nu. Jag tror vi springer rakt på det. Jag tror det kommer vara V borta vid... De är här, vänta. Stopp. Vart? Snett över. I den byggnaden där. De har snart byggt upp och de har väl försökt bygga upp på det högsta berget här. Och sen tar jag. Vi måste in i shift igen, Jonk. Måste vi det? Ja. De är ju där uppe high ground.
Vet du vad jag menar? Ja, exakt. Aj, aj, aj. Ja, de pushar upp där nu, ser jag. Ja, fick ju alltså... en i alla fall på något. Frågan är om de är liksom teamplayers eller fall de är... Knockan upp, högst upp, högst upp. King, jag med förut ju. Jag har inga sniperskott kvar dock. Han hoppade ner en kille. Han är skadad till uppe. Ja, jag såg det. Jag stod och försökte skjuta AR på honom. Vet, vi är mitt i shifty. Mm. Det känns ganska kört alltså. Tycker du det? Ja. Fick han bra! De skjuter mig från höger tror jag. De är under deras bas också där typ. Ja, jag ser det. Knockar han också, va? Jag finishar honom. Fick en till, va? Bra jong! Fyra knocks där. Vi skjuter ner han. Jag skadar en till. Till vänster med LMG. Finishad, snyggt jong. Ner till vänster finns det en med en LMG. Två lag kvar och båda fem i vardera. Du som bygger, ja? Ja. Du driver? Vad? Vad händer där alltså, egentligen? Har du mycket arskott, eller? 128. De är uppe i basen fortfarande. Jag finishar en kille bara. Ja, snyggt, snyggt. Jag såg att de var två kvar där. Ja, där uppe, eller? Ja, precis. Åh, vart smattrar de ifrån? Hur långt når den där? Nej, inte i närheten. Den är till vänster, vänta, jag har peak på den. 44 HP skadad. Knocka en. Hoho! 129 meter med... Oh, damn. Snyggt trolleman. De skjuter det borta från höger fortfarande. Alltså, det är sjukt. De är 9 pers kvar från det. Kan man få peak på dem? Ja, de är rätt öppna. Jag har bara 15 årskott kvar, jag. Skadan en gång. Han har du mycket? 110. Ska vi pusha på deras torn kanske? Jag tycker inte det. Kom här från det. Ligger 28 kulor där. Vi har inte mycket kulor kvar alltså. Nope. Jag kan ju gå. Oj, det är dropp bakom mig. Jag går på det. Oh, wow! Oh, shit, vad rädd jag blev. Kom igen nu, Frolle! Jag går på droppet, Jonke, borta. Kom igen, Frolle, man. Det är 50 sek bara. Launchpad. Vi måste pusha, Brolle. Vi måste pusha. Vi pushar de som är nedanför. Jag har grenade. Jag fick sniperkulor. Okay? Brolle, vänta, vi måste pusha. Vänta. Finisha den. Snyggt. Han var downad. Vad händer om det blir oavgjort då? Jag vet inte. Vart är de står någonstans? Men pushar du dem på kullen eller dem där nere? En där nere. Va? Du driver! Det var rakt på huvudet. Ja, där är en, ja. Knocka en. Där. Där är vi dig. Knocka en. Kung. Frolle, kom igen. Ja. Ja. Det är två mot två! Vi vann! Vi vann! Är det så? Ja. Men vinner båda lagen då, eller? Ja, båda lagen där, han står ju och snipar på mig just nu. Och jag står och kör den där. Båda lagen vann, Frolle. Sick game, Jonk. Delad plats. Men då kan man ju typ kampa sig till en vinst i det här. Ja, det kan vi göra. Men vad fan? Ja, men det är en vinst ändå. Nice. Vill ni se bådas perspektiv, gå in och kolla på varandras kanaler.